får jag lämna dessa plommon? Jag mår inte riktigt bra. Dessa plommon som vi fått av tant Greta, de är surare än sin avsändarinna tycker jag. Och det vill svärd till att få mig att dem äta. Det ena det är gul och det andra det är blått, men det tredje vill jag helst ej förtära. Det är så rysligt fult och det smakar inte gott. Det har legat här rätt länge.